Skiss är ett ritspel där spelarna turas om med att dra kort som beskriver olika figurer som utför olika saker på olika platser, och man ska försöka rita detta genom att använda en färdig bakgrundsbild som grund, som alla då avbildar någon form av karaktär eller varelse. Genom att få sina motspelare att gissa rätt på bilden eller sina lagspelare att gissa rätt, så plockar både den som ritar och de som gissar poäng, vilket mäts på spelplanen. Spelet börjar med att spelarna antingen spelar var för sig eller delar in sig själva i lag om minst två personer och väljer sedan varsin spelpjäs som ska börja på den blå rutan av den här spelplanen. De tre olikfärgade spelkortshögarna blandas och någon utses till den första spelaren som börjar rita. När det blir ens tur att rita någonting så får man först slå tärningen och ska därefter ta lika många kort från valfria högar. Slår man en etta kan man till exempel välja att bara ta ett orange kort, eller om man slår en tvåa så kan man ta både ett blått och ett rött kort. Beroende på kortens färg får man antingen beskrivit en figur, ett utförande eller en plats som behöver ritas på en bakgrundsbild, som därefter placeras i det här plastfodralet. Till exempel som här, en punkrockare mjölkar en ko på berget. Därefter vänder då ritaren på timglaset och börjar direkt rita på bakgrundsbilden. De övriga spelarna, eller spelarna inom det egna laget, försöker nu gissa vad varje kort beskriver som ritaren försöker avbilda, och så snart som någon säger någonting som står på ett av de här korten, då lägger spelaren just det kortet åt sidan. När tiden är ute eller alla kort har blivit besvarade får spelaren som ritade 2 poäng per kort, medan de som gissade rätt får 1 poäng per korrekt gissning. Poängen räknas genom att man då flyttar på sin egen eller lagets spelpjäs. Därefter suddar man då ut allting som har ritats, man tar en ny bakgrundsbild och stoppar in den i plastfodralet, och nästa spelare eller lag på tur slår tärningen för att se hur många kort man behöver ta och försöker avbilda det som de korten eller det kortet då beskriver. Så snart som en spelpjäs har gått hela vägen runt den här poängräkningsstegen så har den spelaren eller det laget vunnit.